Vi valde att bli familjehem genom att vi kom i kontakt med en tjej som var kompis med våran son. Och hon började vara ganska mycket hos oss och behövde hjälp. Hon kunde inte bo kvar hemma. Så vi kände väl hela familjen att vi ville hjälpa henne och kom i kontakt med socialtjänsten och påbörjade så småningom en utredning efter att vi hade gjort ett övervägande i familjen om vi kände att ja, vi kunde tänka oss att ta oss an henne. Självklart har familjen påverkats mycket och blivit familjehem. Allt från konflikter till konkurrens. Absolut, det har varit tufft många stunder, men samtidigt så har det ju svettat oss samman enormt mycket. Och i samband med att vi blev godkända fick vi också två handläggare som har följt oss hela tiden. Och vi har fortfarande kontinuerlig kontakt med dem. Vi hörs av på telefon och vi träffas regelbundet. De är ett jättestort stöd för oss. Vi kan ringa dem när det är någonting. För oss har det betytt jättemycket att få hjälp en annan människa. Att vårt stöd och engagemang kan få en annan människa att tro på sig själv och tro på sin framtid. Det känns jättebra.